Där var satt jag någonstans då? Ja, i handen. Ja, men det var ganska awesome ändå. Nice. Nej, vad är det där? Titta! Mitt i prick! Ser ni där? Mitt i prick, mellan reben och allting. Mitt i prick, kolla. Det där var inte ens mitt i prick. Skickligt av mig, måste jag säga. Riktigt nice. Okej, det var inte dum nice, men... Du kan ta din bajspölsbucket och stoppa i mötena. Det behöver man inte göra. Potion of health. Grilla skeda. Okej. Nu skiter vi... What the heck is this? Okej. Nej, men vi fortsätter gå hit, tycker jag. Ändå. För då vet vi att vi har varit här framme. Hatar när svenskar försöker låta som turkar. Det är en av de värsta grejerna jag vet. Och det kommer inte jag göra. För det är så himla drygt mot turkar. Nej, jag ska. Nej. Men ändå. Jag hatar det. Och så gör det själv. Åh, där var en köp... Coin. Purse. Okej. Okay. Here we come. Here we died. Oh yeah. Han kommer dö. Jag ska snabbt också. Sådär. Alltså, en sak jag hatar med dem, det är att ögonen lyser. Det är verkligen en sak jag inte gillar med det här. Man ska jag säga. Där ska jag inte vara där. Nej, jag hade ju necklace så skit som... Det här påminner mig så himla mycket om Plants vs Zombies. Jag har ingen aning varför, men har jag. Ja, i alla fall. Jag måste ha necklaces. Och det där är liksom en jeweled amulett. Visst, den är asnice, men... Skulle jag istället kunna ha typ något sånt här? Antingen den, eller... Den. Jag tror jag tar den faktiskt, för health är en grej som ändras ganska brutalt och nu lär jag mök. Det har inte med saken att göra, men fy vad det luktar. Hjälp. Okej. Vi ska försöka klara det ändå. Okej. Det är konstigt att man inte kan lägga i grejerna i den. Åh! Hatar dig! Försvinn! Första He-Man. Okej. Okay. Ja! Många undrar, bland annat Måns undrar varför jag kan få så himla ljusa röster. Och det är för att jag har gått i en kör. Lite därför jag kom in, fick mörkare röst lite senare än andra folk och så vidare och så vidare. Och den där pilen satte jag väldigt snyggt i huvudet. Titta bara. Riktigt fint. Och i alla fall. Så, om ni undrar så är det därför. That's why.
That's why you know. Hatar du hjälmar eller bara? Kolla nu så här. Jag vill inte ha hjälm. Jo, du ska få en hjälm. Nej! Nej! Så här liksom, jag är helt sjuk. Han gillar inte det och nej, jag kan förstå. Nej, jag måste ta en där hjälm. Jag kan inte ha en riktig dum unge. Så. Bra. Jag vet inte varför jag tog en norrländsk dialekt av alla dialekter som vi gjorde, men ändå. Här har vi en basket. Mind healing, den tror jag gärna. I run, och där stod jag en liten annan healing. En liten annan healing. Fint Sverige, Amadeus. Okej, okay, coin purse. 35, det var ju så mycket för en coin purse. Det är nog det högsta jag har haft, tror jag. Eller kanske det högsta som man kan ha överhuvudtaget. I don't know. Only my best friend Sean knows. Okej. Vi tar med oss den här. Wee! Vad skjuter den här för cave? Kai? Wee! Okej. Vem är det? Vi fortsätter. Det har inte alls varit mycket fiender i den här gamen, måste jag säga. Däremot ska jag säga att det här är nog en av de bästa cavesen jag har varit med om. Eftersom, ja, kolla. Haha! Ostkaka! Det här var ett riktigt ostkaka moment faktiskt. Måste jag erkänna. Okej. Vad är det här? Det ser ut fint. Ja. Nej. Oh my god. Vad var det där? Ja, men... Smart. Hej. Vad gör du här? Oj. Stark. What? Kunde jag missa den där? Hej du, stanna! Bryr! Jag tror att den kommer här. Och så missar jag precis när han kommer också! Schwell! Så himla dåliga. Kolla om jag kastar ett svärd på honom i huvudet. Vänta, stanna där. Stanna, bitch. Bra, en mellan benen. Okej, nu kommer jag stå här som en liten röv. Kämpa. Bara korven då? Har ni handen? Yeah. Kolla det här. Yeah. Nice. Kolla här. Jag vet inte vad jag håller på med så. Kolla. Okej. Vad då kolla? RNG. Okej, så. Jag vet inte om det vi ska, så jag fortsätter gå. Och så, den här caven är nice, men den är väldigt spännig. Oj. Fick jag in hela den igen. Varför är det ljus där? Okej, det var liksom ingenting här, så... We go here. Ja. Vi får se vad vi hittar på vägen. Vi kanske hittar den där stora feta tutan som vi ska ha tills dag idag. Det är ju den vi ska hitta, så här ska jag sitta. På en basket. Kolla. Okej. Det här är den basketen jag pissar i. Jag pissar i varenda kväll. Ja, nu är den på neven, så nu. Okej. Okay. Nu måste jag sluta hålla på. Ni vill ju bara se ett härligt gameplay, så ni gillar säkert inte när jag håller på och latchar runt. Chest. Gärna för mig. Gurded. Här kan man gå in. Okej. Precis så. Tank word.
Shared Schemer Hive, menar jag. Inte här. Tillagat Schemer hår. Gott. Okej. Fick god för oss nyss! Och nu är vi här. Inget god alls. Det är riktigt coolt ändå. Nej. Här kommer det finnas fiender. Det känner jag mig på mig. Känner jag mig på mig. Känner jag på mig med det? Känner jag mig på mig? What? What? Ja, oh, vad jag sa. Kolla nu. Kishwam. Jag tror du skulle dö. Nu gjorde han ändå så. Det här ser nice ut. Jag måste dit, men jag vet inte hur. Hur ska jag titta? Hur? Här. Nice! Okej, det här är en ruined book. This is soldier. Ruined porn. Last Great Sword. Ja, ni som undrade var jag hittade svärd. Ni kan hitta dem exakt var som... Var som helst. Jag är lite trött och då kan jag inte prata och jag kan inte leva. Eller jo, jag kan leva för då... Ja, vem bryr sig? Men du fick... Ja. Men... that's it, ungefär. Där kan jag hitta dem och... nog om det. Är det där en drake? Japsi papsi. Okej. Okay. Här har vi en trollskall. Var inte de mindre? Nej. What? Okej. Okay. Han får vara min partner. Min älskade partner. Kan du flytta på dig, partner? Partner? Jag skojar. Okej, nu är jag jättelarvig. Kishwam. Stamina på 29 poison. Aha. Var inte lika roligt, men du kan ha en bok att läsa. Okay. Nu vet jag inte vad jag har på med. Det där är en dildo. Nej, det var en vanlig sten om det är just. Här. Nu kommer vi till det underbara landet, höll jag på att säga. Det är inget land, det är en stad. Nej, det är inte heller. Det är sklett. Ja, det är det också, men det har inte med saker att göra. Okej, det har med saker. Slupishlu. Han fortsatte aima fast han hade... Fast han hade passed out liksom. Det är helt sjukt. Det där är en sån här eld. Undrar om jag kan hoppa här verkligen. Om jag använder virvelvind sprint här. Tror ni att det kan funka? Det får vi se. Nu! Japp, det funkade. Och här... Funkar det inte. Okej. Okay. We know that right now. Okej, okay, men vänta. Ska jag hitta skelett? Eller jag gör så här. Jag dödar skeletten. Sen så väntar jag ett tag. Och sen så gör jag det igen. Finns något borta där borta? Vad pratar jag? Tror jag att jag kan snipa han härifrån. Såg ni den där? Riktigt... Okej, okay. Ja, det var nice. Den här caven är så himla snygg. Jag skulle vilja hålla den i mina händer. Där är ju sån där. Nice place. Ja, i varje fall. Nu ska jag ta en sån där. Sån där. Och du kan göra flera per dag, ser jag. För jag trodde inte jag kunde göra det en gång till direkt efter. Men gick ju. Här har vi dragare. Här har vi guld, vigorous healing, guten tag, säger varandra, för det behöver jag riktigt mycket. Allt det där för ingenting. Nej, jag ska.
Det var grejer jag fick, så det är ingenting. Var har vi här? Här. Kan jag plocka upp den här? Lägga den här. Hallå. Hallå. Kan jag inte... Vänta, kolla. What? Kan jag inte lägga den här? Ingenting händer ju ändå. Ändå. Det var riktigt. Han satt där och väntade på mig som om... Ja, men jag vände. Jag vände. Okej. Jag vände var jag ska någonstans just nu. Här kanske. What the heck is det här? Jag vände, jag vet inte om det. Här har vi Flawless Garnet och... Garnet. Okej, nu ska vi se vad som är skillnaden på Flawless och Gar, ja, den andra. Okej, jag ser att den ena har liksom, ja, hårdare kanter och så här, men den här, titta på den. Den är underbar. Varför ska jag elda upp den? Kom, det går. Ja, det gick. Nej, det gick faktiskt inte. Ja, men det är ju så du är dum i huvudet. Nu kommer ni säga så här. Ja, men du är så himla dålig. Du är så himla dum i huvudet och allting. Och ja, jag kan bara instämma om det där, för det där var riktigt damesaktigt alltså. Vart vill jag släppa jag dödar? Där. Skeleton. Skoja bara. Alltså jag har ingen humor just nu. Det är, alltså jag känner det. Alltså, ingen humor överhuvudtaget. Ni sitter där hemma och bara... Vad är du på med? Nej, det är bara illa det här. Ja, ni får kolla på det. Som det är gameplay, ni behöver inte prata med eller, ni kan muta mig. Om ni vill. Alltså jag blev riktigt rädd när jag närmar mig den här. Okej, hur ska jag hinna där? Möjligtvis om jag tar... Den i mitten först, den här alltså. Åh, det där kommer funka faktiskt, det gör det. Och jag vet, jag förstår ju att det är här man ska liksom. Så det ska jag... Det är inte efter. Kul att det finns guld i de här. I de där. Det är de där. Okej, nu kör vi här. Nu kör vi här. Quick save. Och så failar jag. Det är riktigt rätt där. Va? Och så är ingen stamina. Million! Fight my life. Nej, jag älskar mitt liv. Hur kan man säga att man älskar sitt liv? Jag har exakt lika mycket rättighet till det som en vanlig människa. Jag är en vanlig människa. Vad håller jag på med? Vem vet? What? Möjligtvis om jag gör en... What? No! Möjligtvis om jag gör en sån. Kolla. What? No! Skulle precis klara det där. Alltså, ska jag göra en timelapse på det här? Ska jag göra det? Ja!